Det slår faktiskt de flesta. Det är Linus Hallenius i Hammarby. Kolla! Ner på bröstet, lätt över backen. Och så en boll! Benavien kan göra en liknande mål. Och den här killen har ju haft en fantastisk säsong. Vi måste se det en gång till. Bröstet, lätta över. Och smack! Jag vill inte sätta någon...